avåkningsolyckor är både farliga och relativt vanliga. Orsaken till att man blir skadad det är att man inte sitter kvar bra i stolen och då fungerar inte de vanliga skyddssystemen på ett optimalt sätt. Vi körde då en mängd prov nere i krocklabbet med avkörningar. Men vi inser ju det att man kan inte hålla på och köra en sån här bil varje gång man ska prova en teknisk lösning. Det var när vi besökte en nöjespark med barnen som jag kom på hur vi skulle kunna göra. Vi behövde helt enkelt en robot för att kunna simulera avåkningen. Som ni ser här nu så kan man ju återskapa alla typer av rörelser och hastigheter i den här. Nu är ju denna programmerad för en nöjespark här så att i verkligheten så går det lite fortare än så här, men principen är ju densamma. Vi fäste en bilstol med bälte på roboten och i vårt provlaboratorium kunde vi nu simulera olika typer av avåkningar för att utveckla tekniska lösningar. Såna här byglar kan vi inte ha i våran bil. Men vi har ju det vanliga bältet i bilen och det vi har gjort är att vi har en elektrisk reversibel motor i bältet så att vi kan dra åt bältena innan en kritisk situation. Så som en avkörningsolycka till exempel är. Det i kombination med att ha bra sidostöd i stolen gör att vi sitter säkert och bra kvar i våran stol i en sån här stökig sekvens som det blir när vi har hamnat utanför vägen. Som ni ser, den här är enormt flexibel. Det går ju att göra precis vad som helst i den här. Och det är ju lite läbbigt på så här. Aj! En sekvens som man kan göra som vi snart kommer att känna är att man kan ju simulera olika typer av rollover-olyckor också. Och det kan man ju inte göra i vilken utrustning som helst. Men vi fick det jobbet som testdocka. Vet, mina barn såg framför sig när jag berättade att jag skulle göra detta. Pappa, jag vill inte se film på det här när det flyger kräks runt hela. Han läckte.